10 sekunder. 5, 4, 3, 2, 1. Start. Och vänster 4 till vänster 4 över krön 40. Höger 3 plus 40 och höger 3 till vänster 5 minus över krön 40. Och vänster 3 är 30. Och vänster 4 över litet krönstein inåt till höger 3 nu på 2 plus räcke. 40 och vänster 5 över luft i nu på 4 i höger 3 minus stein inåt. Och 40 och vänster 2 plus stein inåt. 100. Och vänster 3 minus till höger 3 minus över krönstein inåt. Och höger 3 plus över luft 60 och sen har du öppen hånad höger vägskäl asfalt. Höger 3 plus alltså 60 och sen har du öppen hånad höger. Här kommer hånad höger. Och 40 och höger 4 minus 50. Och vänster 2 plus 30 och luft till höger 2 minus vägskäl. Här kommer nu 2 plus här 30. Till luft i höger, till höger 2 minus vägskäl. Höger 2 minus här runt här. Höger 2 minus. Bra. Och vänster 5 minus 80. Och höger 2 minus stein inner 60. Och höger 3 till vänster 4 minus över litet krönstein inner. Och höger 3 plus 60. Och vänster 4 minus över krön 40. Och vänster 3 öppnar över luft 40. Och höger 3 öppnar över 2 krön 60. Och mål 40, höger 3. Och vänster 2 minus i stopp. Det är bra.